Halmstad. Brommapojkarna har 1-0 med sig sen första halvlek och det ska bli ytterligare ett mål. Och nu är det Pablo Pinones Arce som spelar fram John Guidetti som iskallt rundar Hugosson och hur enkelt som helst lägger bollen i mål. John Guidettis första allsvenska mål innebär 2-0 Brommapojkarna i Gävle och de har vunnit fram till den 57:e matchminuten. BP har 2-0.